Mina framtidsdrömmar är att antingen bli ambulanssjuksköterska eller polis. Jag skulle nog vilja åka iväg kanske och hjälpa människor och bara göra det gratis. Alltså, det är en upplevelse, bara det. Just för det här att få arbeta med människor, kunna hjälpa. Inom vården hjälper man folk att bli friska och inom polisen så kan man hjälpa folk som har blivit utsatta för brott och så. Jag vill inte jobba på sjukhus med sprutor och sår och sånt. Även om det är intressant så är jag mer intresserad av det som finns här uppe. Det psykiska och helst vill jag jobba med barn och ungdomar. Alltså det absolut roligaste är att man får lära sig så mycket tycker jag. Just det att man får också gå ut av praktik. För att då får man omsätta sin kunskap, man lär sig teorin i det praktiska. Och då sitter det kvar, man glömmer liksom inte bort det. Man får ju en kontakt med en person. Och att veta att kanske den personen känner att den kan prata med en kan ju göra så himla mycket. Du är mer än en elev, du är en individ, du är en personlighet ändå. Man vet ju själv hur man också fungerar. Jag kanske behöver prata med någon ibland. Och det är inte bara studier utan det är så mycket mer, man får så mycket mer. Jag tycker liksom man ska ta hand om varandra. Vi har ju inte vanliga lektioner. Det är ju inte en matte ena timmen och sen så har du kanske sjukvård nästa timme utan vi jobbar i teman. Eftersom vi jobbar temaintegrerat, att vi läser flera kurser samtidigt och har två veckors tema, så hänger kurserna mer ihop. Vilket gör att man får ökad förståelse för hur allting hänger ihop inom just sjukvård och sånt. För att gå i den här skolan kan du vara vem som helst. Det finns så många olika människor här. Jag skulle rekommendera de som är intresserade av att jobba med människor. Det behöver inte vara just inom sjukvården, men det kan vara om man kanske vill bli lärare också. Och det är skönt att se att man kan vara vem man vill, hur man vill, ha vilken läggning man vill och sånt. Alltså den här utbildningen är väldigt mångsidig, även om den är inriktad på att vi blir undersköterskor. Det är en bra grund att ha. Gemenskapen på den här skolan, den tycker jag är fantastisk. Alltså jag har aldrig varit med om att ha en klass som är så tillsammans. Det är väldigt öppet här och då behöver man inte känna att det är fel på mig. Utan man är den man är. Jag tror många skulle platsa här.